20 06 till 24, ja, nästan allt skulle vi derivera. Så ska vi titta på 24,06 först. A. Y är lika med y upphöjt till x. Och vi vet att om det finns ingen c och ingen k, eller c är 1 och k är 1, så det y prim är exakt lika. Ska vi titta på b. Y är lika med 3 y upphöjt till 4x. Så kan vi använda den här regeln. Så y prim är lika med 3 multiplicerat med 4 multiplicerat med y upphöjt till 4x. Så har vi 12 y upphöjt till 4x. Detta c. Y är lika med y upphöjt till 2x. Så har vi y prim är lika med 2 multiplicerat med y upphöjt till 2x. D. Så y är lika med 2 y upphöjt till 2x. Så y prim är lika med 2 multiplicerat med 2 y upphöjt till 2x. Eller 4 y upphöjt till 2x. Och b är egentligen b är 2407, men jag gör så här. Och sen tar jag y är lika med 2 y upphöjt till x. Så har vi y prim är lika med 2 y upphöjt till x. Exakt samma. Så länge ni har ännu har k som är 1 där. Det här betyder 1 multiplicerat med x egentligen. Så det blir lite.